Någon har agerat. Den här häktet för magistrat. Ja. Rådsturet och förmyndarkammare. Uppförd Stockholms stad, detta hus åren 1911-1915. Den ska jag ta ett foto på. Så den kan vi ta bara. Det är uppfört för vår rådsturet. Ja. Och inte för bolags... När du säger bolag, vad menar du då? Businessbolag. Alla men, de här domstols... menar du att de är registrerade på utbyggt.de? Utbyggt.de. Alltså de styrs av kommersiella... Vi måste bara... Det heter hävda rätten att använda det här. Vi måste uttala hävda rätten. Och sen kan vi kolla våra förhandlingar här. Det är jätteviktigt. För det är piraterna som har stulit allting. Även det här. Men jag tror på en revolution. Nej, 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 det är blodiga. Ja, men, blodiga. Ja, men alltså, lyssna färdigt. Jag tror inte på en revolution på det sättet. Re-evolution är vad jag tror på. Evolution. Och då att bland gräsrötterna. Det funkar inte. Nej. Inte. Ja, det alla revolutioner har frimurarna gjort. Exakt. Men inte så många revolutioner. De har varit blodiga. Och för att folk ska döda varandra. Vi har inte tid för evolution och människor är så zombifierade nu och biorobotiserade att de vaknar inte. Jag vet. Men vad gör vi då? Så man ska inte önska sig det. Vi har allt vi behöver. Vi har Leif den första. Han kan skapa underbar ordning. Vilken då? Leif den första, Sveriges urfolkskonung. Han ensam ger rätt order och den här dödsordningen bara smälter. Leif den första. Och vi är hans riksråd. Han har en riksråd. Det är därför jag har laborder.info. Du hittar hans webbsida också. Okej. Okay. Laborder.info. Hon. Det finns konst. Det är på engelska då. Kan du engelska? Ja. Det blir bra. Det är en extrem situation. Vi måste ju få fred fort. Det är faktiskt. Det här är efterkrigstiden redan. De har steriliserat de flesta barnen. Ja, men jag tänker alltså att Lea när det, ja. Han är liksom nästan förbi den. Nej, men gud. Det är helt sjukt alltså. Ja, jag vet. Jag har tittat på dem. Det är förskräckligt. Men det här är outstanding förskräckligt. Mm. Och vad är det? Barnen. Där uppe är det barn. Där är man bilder, men de kanske menade att det är en våldtäkt. Ja. Mm. Och så ska man tämja. Så ska vem man tämja. Är det som har gjort det här? Rådhuset byggdes 1909-1915 för att ersätta det rådhus som var inrymt i Bonderska palatset vid Riddarhustorget. Arkitekt Carl Westman. Ja, the law courts. Ja. Ja men det här är jättebra. Mm. Här ska vi tygla alla demoner. Ja. De har till och med, det var en insamling på grund av de höga lönen som jag blivit tvungen att betala. Så vill folket hjälpa till, ja, sa jag. Och det förstörde hans familj.
kommer. Ja. Du ser det här också. Så vi har rätt att kolla ting här. Det är det som jag menar. Jag har inte helt god om brottskraft. Så vi har gått med igen. Om jag håller upp samma Margitta, kan du trycka på knappen? Så därför vill jag ha ditt telefonnummer, för jag måste sätta mig ner och titta igenom min kalender. Ja, jag ser, det var det jag såg titta på alldeles nyss. Mm. Och så upp där. Jag tror att det är efterkonstruktion dock. Tror du? Det här kan hända att det kommit senare. Men kanske inte. Ja.